av er som tror att han har hamnat fel, den här pojken, för ni har sett honom som allsvensk. Var du ytter? Nej, division 2. Division 2, ja. Men var det IFK Norrköping eller var det? Norrköping. Var det IFK Norrköping i division 2 på din tid? Ja, 36, 37, 38. Det var några dystra år där. Man rättar till det nu. Ja. Och det var när du gick över till böcker som de gick upp i allsvenskan. Ja, ungefär. Vad har han för... hur ofta är han inne i bokhandeln? Ja, nästan varje dag. 3-4 gånger i veckan i alla fall. Han är institution för oss. Vad gör han då när han kommer? Vad pratar han med dig om? Ja, han går och hämtar de böcker han vill ha. Ja. Han är till något besvär, han vet precis vad han vill ha. Ja. Så min uppgift är bara att lägga dem i en påse helt enkelt. Har han något speciellt fack, någon speciell författare? Eller är Nej, han är allround. Han är allround? Ja, verkligen. Ja. Har du själv någon sån där som du tycker är toppen av allt? Det kommer ju vågor, vet du. Det börjar väl med som du och jag har väl samma smak ungefär. Det börjar när vi växte upp. Jo, det tror jag. Det börjar väl med arbetarförfattarna och sen gick det över till de borgerliga författarna. Ja, Hedberg och Hellström från De fem unga, vad det var, Ivar Lo. Och sen till 40-talisterna är jag väldigt svag för. Eller läser hemskt gärna. Ja, sen är jag allätare. Familjens intressen söker sig mycket mot natur. Så jag läser mycket naturböcker, både fåglar och fåglar mest kanske. Lär du dig någonting av honom? Exakt, vad jag var på väg att säga. Frågan är vem som leder den ena eller den andra. Ja. Kommer han med tips ibland på böcker som du inte har? Vi diskuterar, vi skaffar ju åt om det vi inte har. Men så pratar vi om det sen en dag senare eller två. Ja. Vad ger böckerna det? Det kan man nog göra. De ger mig distans till mig själv, vilket är ganska viktigt i mitt fall. Det måste vara jobbigt. Och de ger mig lust att leva och de ger mig lust att agera. Lasse, tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. Tack för att du kom. Tack ska du ha. Vi ska vandra vidare, som det heter. Vi ska vandra vidare åt det här hållet. För här är nästa grupp av människor, nämligen Vinakademin som Ernst Hugo också tillhör. Ellen? Hejsan, hej. Jag var gärna, var inte så blygande. Var går nu Vinakademin ut? Ska vi sätta oss ner igen här? Det är väldigt svårt. Hejsan, hej. Förlåt, jag har inte hunnit hälsa. Orkestern är du inte med i, så du kan ta lite om du inte vill spela också. Nej, det är väl svårt för mig att så det här formulera. Kan Ellen formulera sig? Nemo saltat sobrius. Ja, vad betyder ingen det? Ingen dansar nykter. Ingen dansar. Men det är inte det vi går in för. Nej. Du som har dansat så mycket ballett, betyder det att du var berusad varenda gång? Nej, men vi liksom går in för en... bra vinkultur. Ja, precis. Ja. Och att man ska kunna ha roligt och dricka förståndigt och ha trevligt tillsammans. Ja. Verkar han vara specialist på vin? Dricker han mycket vin? Är du imponerad av hans kunskap? Jag har bara sett honom på våra sammanträden kan jag nästan säga. Ja. När jag inte har beundrat dig från salongen förstås. Tack så mycket. Men jag är väl inte så där stor vinkännare, utan jag tyckte det här var exotiskt. Samma som cigarrklubben. Något exotiskt, lite egendomligt och lite roligt i vår värld. I vår lite gråa Sverige. Ja. Att man kan ägna sig åt att röka cigarr och dricka vin. För det förhöjer ju många av livets värden. Absolut. Och köpa böcker. Och läsa böcker. Ja. Nu får ni låta er väl smaka av vinet här. Så ska Ernst Hugo och jag gå vidare igen. Vi ska gå runt till hans olika former av hobby. Vi ses igen. Ni ses igen allihopa. Tack för att du kom. Ska vi ge vindamerna en liten... Nu är det så här. En studio. Bakom dessa gardiner, eller vad vi ska kalla det för, finns en annan av dina lustar. Som vi är mycket nyfiken på. Karin? Karin sitter där uppe. Det är ingen fara. Nej, det är en annan sak som är mycket utmärkande för dig. Ja, vad kan det vara? Ska du gissa? Sport. Nej, inte sport. Det finns ingen ishockeyspelare eller fotbollsspelare. Vad kan det mer vara som är utmärkande? Ja, lite kläder. Varsågod. Vad fan, det är mina kläder ju. Hur är de där ute?
Karin, vet du... Nu måste jag till tittarna först. Nu hörde ni att jag svor. Ja. Jag ber oerhört mycket om ursäkt för alla svordomar. Och kära rara, skicka inte biblar till mig sen ni söker. Jag ber. De tynger i brevlådan så kolossalt. Men jag lovar er, och hela Malmö TVs vägna kan jag säga, när ni har sett mig så kommer Sång på gång mycket snart igen. Så är jag förlåt. Ja, nu uttryckte du viss förvåning över att det är dina kläder allihop. Kan vi se hur det ser ut i en hatt som är typisk för dig? Visst är det dina kläder? Det var så ja, här. Det är ju inte alla, men det är en del. Ja, det är inte, vi fick inte plats med mig. Det var din son Johannes som hjälpte till med detta. En kvart efter ni lämnade Lidingö nu i eftermiddags. Så var han där med Silas och två andra goda vänner och packade ner det här. Detta är en del av hans Hugos garderob. En, ska vi säga en 25-del? Eller? Va? Varför är du så galen i detta? Ja, vet du, jag har... Den här är mycket extrem. Har ni sett? Nej. Har ni sett något så fel? Bär du denna utomhus? Jag har, men alltså nu är det faktiskt ett originalplagg av Pierre Cardin. Jaha, oj, då ska jag ta tillbaka. Ja, bär du så vackra kläder? Nej, men jag tror Karin förbjöd mig att ha den, va? Den där lackkavajen, ja. Så den har jag aldrig använt, tror jag. Den kan man spegla sig i när man går förbi. Definitivt. Och här är någon, den här, det är ingen oblyg färg det här. Var har du fått detta intresse ifrån? Ja, jag skulle tro att min mor, allting bottnar ju hos oss pojkar i våra mödrar. Min mor stod i affär helt enkelt och ville att vi skulle vara rena och snygga. Och sen så, när jag växte upp som du så... Nej, jag var så just också. När du växte upp så ville hon väl att vi skulle vara rena och snygga. Då växte väl behovet mer och mer. Jag fick vända på fars kostymer. Och när jag skulle ha skjortor så skulle mor sy blusar, sa hon alltid. Ja. Så det, ja. Och det kan ju också tänkas bero på att jag har inget tillräckligt självförtroende. Vad vet jag? Så du har funnit styrkan för ditt självförtroende i pinnen, cigarren och i kläderna? Ja. Bland annat. Och i böckerna så ja. Här är 22 hattar, det är bara en del av dem som fanns där. Men ska vi se här, vi har faktiskt bett att få ett stadsbud här som skulle föra tillbaka allt detta till Stockholm. Är stadsbudet här? Ja. Här kommer stadsbudet. Ja. Det är nämligen så att Ernst Hugo är själv med i stadsbudskåren och då tänkte vi att det är lika bra att någon i kåren får ta hem allt. Ja. Har du någon erfarenhet av hans verksamhet där? Har du, varit... du är ganska ny va? Jag är ganska ny och Ernst Hugo är inte riktigt så ny men ändå ganska ny. Det är nämligen så att jag har hans nummer här. Är det den mössan? Ja, det är hans mössa. Och... Det var därför jag inte hittade den där uppe. Nej. Och det slår mig nu när jag har lyssnat på programmet här att det är faktiskt ett annat stadsbud som har haft den här mössan före Ernst Hugo. Det är alltså två sångare som har haft det här nummer 18, om jag förstår rätt. Uh-huh. Den andra var Jussi Björling. Oh! Ja, just det. Är det en tillfällighet? Ja, det verkar så. Det verkar så. Jag trodde att han kallades det litterära stadsbudet. Ja, numera ja. Ja. Det stod väl och vägde huruvida jag skulle hoppa in på den posten eller ej, men... Då gjorde man så att Tyckte man att Ernst Hugo var bättre sångare än... Ja, tydligen var det det. Ja, just det. Vad kallas du? Har du också något sånt där epitet? Nej, 18. Alltså man bara ropar 18 så kommer jag. Ja, då kommer du. Har du inget epitet där? Eftersom man kallas den litterära stadsbudet, du kallas någon... Nej. Sjätte budet. Nej, det är något annat. Nej. Det vet jag inte. Är det du som är sjätte budet? Nej. Jag kan kolla det fyra här. Har du lista på? Jag har lista här. Fyra är han. Han är fyra. Ja. Han är fyra. Så när man ropar på fyran så kommer du? Då kommer han 20. Ja. Jag hoppas det. Ja, vi har taxan här. Jag vet inte om Malmö TV kan betala det. Ja, vad är det? Hur mycket är det? Det står för uppdrag på längre håll och utom Stockholm är det 2 kronor. Jag har det inte på mig, men det finns en kassa där ute. Ja. 2 kronor. Du ska en krona i dricks. 3 kronor tack för du med. Då. Tack Carl Uwe för att du kom. Tack så mycket. Tack.
Ja, alla som har varit med här nu, Carl Uno är också, om han inte vill åka med samma, så är han välkommen upp och sätta sig kring det runda bordet här. Du har alltså vänner från många olika delar av vardagsliv och hemliv och samhälle. Är det för att undvika att hamna i någon slags sceniskt liv helt och hållet? Jag är inte så. Kanske mitt starkaste umgänge inte är skådespelare. Det blir väl så att man är lite besviken på sig själv, för man blir för specialiserad. Mm. Så både som skådespelare och som författare så vet du ju att man måste vara nyfiken på allting. Mm. Och det här är liksom så aparta företeelser som liksom lockar mig, för de är helt utanför dagens samhälle, utanför Sverige egentligen. Cigarrer, böcker, vin, kläder, stadsbud. Ja. Ja, det är lite apart i alla fall. Du är väl det? Ja, jag hoppas i alla fall det. Författare har du ägnat dig mycket åt. Och de två första författarna som du stiftade, vad ska jag säga, individuell bekantskap med som skådespelare när det gäller texter var väl Piraten och Jolo, Jan Olof Olsson, ja, salig i åminnelse. Det var tack vare hans och dina farsan-monologer som du blev riktigt känd för tv-publiken. Timmen 1968. Gustav. Nej! Jag är inte arg! Ni kan gå ner i varv alla tre och skrik inte! Jag håller ju med alla tre på en gång. Varför kan man inte hålla med alla människor på en gång? Nej, men alltså, farsan, fattar du inte? Alltså, du måste ju skaffa dig en självständig ståndpunkt, alltså. Nej, det måste jag inte! Nej, men Gustav, ska du börja och skrika den här helgen nu också? Tyst i mitt hus! Jag skriker inte! Gustav, nej, men du sitter och pratar i nattmössan hit och dit och... Vad sa du, farfar? Jag sa att du sitter och pratar i nattmössan. Hit och dit och bära jord. Nej, kyss mig långsamt, va? Min skötsliga far, min skötsliga son och min egen fru. De är emot mig allihop på en gång bara därför att jag håller med dem. Då blir man utskälld, va? Det är godnatt, ja. Nu kan ni sitta och trevligt utan mig, för nu går jag på krogen. Gustav, bär dig hyggligt åt. Nej, jag håller ju med, grabbar ju. Jag säger ju åt helvete med julen. Bort med den. Bort med all reklamen. Bort med all reklam om mormors julpastej och hi-fi och kronbroilers och hasselnötter och marsipan. Och skjut alla som gått över till prins. De var hemskt roliga. Vi har inte sett dem på hemskt länge. Nej, inte jag heller. Finns de bevarade? Man skulle kunna ge ut dem. Nej, de finns inte vad jag vet. Men det roliga är ju att Jolo träffar en sån ton som täckte ett sånt stort fält av oss äldres reaktioner mot våra ungdomar. 1968, ja. Ja. Och det var mycket, mycket betydelsefullt trots vad alla sa. Om jag får citera dig så skulle jag vilja svära igen, men nu har han ju bett om ursäkt i förväg som man gör i katolska länder. Författare är, har du sagt i din bok, jävligt tråkiga. Vad beror det på? Nej. Jo, det har du faktiskt skrivit. Ja. Det har jag väl kanske inte på det sättet. Nu ska man väl säga att det är inte jag som har skrivit boken, utan det är väl försök inte. Du har skrivit jävligt och Wennerholm tråkiga, för ni är två stycken. Vad menar du med det? Ja, du är inne på ett känsligt kapitel där, för de enda som jag riktigt respekterar, det är författare. Inte de enda, men några som jag verkligen respekterar. Vill du ha ut något speciellt av mig där? Du vill ha att jag ska vara sanningsenlig. Ja, sanningsenlig och jag, det går inte ihop. Nej, men du kan göra ett allvarligt försök. Ett allvarligt försök att leta sanningen. Du menar att de är inga lustigkurrar, om jag får hjälpa till? Nej, de kanske inte. De är kloka, balanserade och till varje pris. Och därför mycket tråkiga. Du spetsar det där. Jag är lite rädd, för jag är lite rädd för vad som kan komma skall. Ja, vem tror du kommer? Per. Nej, jo, vilken Per? Järsild. Per Christian Järsild, han kommer här. Hur reagerar du, Per? Kallar du Per
Per för Per. Ja, du kallar oftast det. Det här är hans tugor. Det är hans tugor, detta är Per. Hur upplever du, tycker du själv att du är tråkig? Ja, det tycker jag. Det tycker du? Alltså, ja. Är mycket tråkig, eller? Ja. Jaha. Det är. Så du får... nu får du sluta spela apa, nu ska det vara allvar. Nu ska det vara allvar. Är det, låt mig fråga dig, är det kombinationen av Per som läkare och författare som gör honom intressant i dina ögon? För det är en ganska ovanlig kombination. Jag sökte mig till Per på tidig stund därför jag tyckte om det han skrev helt enkelt. Mm. Och vi har väl samma intressesfär, fast den kanske är mycket djupare på din sida nu, så jag tar ifrån dig den här tråkiga stämpeln. Men så vi har väl arbetat ihop med saker som intresserar oss. Vi sökte oss ut i skolorna från först när vi började samarbeta kring några ämnen som intresserade oss. Mm. Och då så, vilka ämnen var det framförallt? Ja, det var ungdomen. Ja, vi gjorde en lång lista på, vi gjorde den första monologen, satte upp i bokstavsordning världens alla problem. Och så skulle jag skriva en monolog på 25 minuter som innehöll världens alla problem. Precis. Och det gick jättelätt. Ja, ja. Jag minns en monolog, jag vet inte om den står i boken, där Gud och Adam har en dialog. Jag tror att stycket heter Balans. Ja, det är den. Är det den du menar? Ja. Den slutar med, tror jag, eller jag vet inte om den slutar med det, men någonstans finns det ett break där Adam säger att han kan inte stoppa, han måste bli bäst. Ja. Precis. Är han så? Har han svårt att nå balans? Om han har svårt att vara i balans. Ja, och svårt att nå balans. Han vill hela tiden bli bättre och bättre och bäst. Ja, men om vi ska prata allvar så är man konstnär som Ernst Hugo, då måste man ju sträva att bli bättre och bättre och bättre. Va? Mm. Det finns ju ingen annan väg. Man kan inte lägga av på halva vägen. Det tycker jag det här med Nine som ni har pratat om visar hur man liksom... Han kunde ju inte sjunga innan han började spela Nine. Va? Mm. Och nu kanske han kan det, men det tog ju... tid och arbete framförallt. När det är ju en av de där driften man har i sig, oförklarliga, men det är ju faktiskt en belastning att man alltid blir bättre och bättre. Det är inget lätt att gå och dras med. Mm. Det skänker kolossala ångestsituationer. Mm. Vad gör du åt dem? Ja, jag har ju mina tröstare, naturligtvis först och främst min hustru, men jag har även mina vänner Per och Jan-Olof och några till som tröstar mig på sitt sätt. Och så hattarna och cigarrer. Ja, och så är det allt det andra som är ett sätt att försöka att se ut som om jag levde. Men vem var det av er som sökte kontakt? Ja, det var Ernst Hugo. Ja. Din första upplevelse av Ernst Hugo, kommer du ihåg det som skådespelare? Ja, det var när jag såg Vintergatan på tv. När Ernst Hugo och Jan-Olof Strandberg spelade mot varandra. Mm. Vi har ett avsnitt att visa från Wittlingers Vintergatan. Oh, en mentalsjuk människas möte med sin doktor, tror jag. Jag har inte sett avsnittet i förväg. Men... Nej, det är en byskrivare. Jag kan inte ge mig till stan och kliva in till herrarsövningen och säga han är tillbaka, han lever igen. Ja, men kära kvinna! Du har ju ingen aning om hur sånt går till, va? Du tror att det är så enkelt som så. Först lever man en slag, sen är man död slag, sen lever man igen. Ja, men du har ju ingen aning om vilken abcirkus jag hade med myndigheterna innan jag fick dig förklara död. Men 20 gånger var jag i 20 gånger, 10 gånger var jag i Sädesövningen, 10 gånger spårmästaren, alltsammans för din skull. Ja, men du har ju ingen aning om en sån människa som du är seglivad på pappret. Ja, du är mer seglivad än en hel säck med katten. Sen, och nu vill du alltså att jag skulle ge mig dit. Ja. Sen, Jag ber dig, Sepp, du får inte göra så. Du kan inte göra så mot mig, Sepp. Ja, mot er, men jag tycker nog inte att det här är mitt fel, inte Kronbauer. Jag tycker snarare att det är ert, ja. Mitt? Ja, visst. Varför vet ni mig helt enkelt inte få leva då? Ja, men det är mitt fel och mitt fel. Men Sepp, tänk, för mig, förstår du, för mig hade du gärna fått leva, ja visst. Men du vet, det var ju alla de andra. Du vet, det var ju... Hungers Gusten, han ville ju så gärna ha kläder, vet du. Och så vänket bonden, för ogräset på din åkrar växte över pans. Ja, och så borgmästaren, för det blev pengar och din fars skog. Pengar till ny grav och till fars till minnesmärket. Och till ett nytt tak på kyrkan, sen förstår du verkligen inte. Du dog så att säga en allmännyttig död. Det är
Medan vi, det var ju nästan en klassisk föreställning där. Medan vi såg den så sa du att du har utvecklat den här gubben senare. Du menar innan du har gjort honom på nytt eller när du har gjort andra liknande roller? Ja, det har både gott och ont med sig. Men man känner igen den här Laja på ryckningar i kroppen. Han, händer och fötter kunde aldrig vara stilla på honom. Han kliar sig kring. Och sen har jag byggt på den figuren i andra pjäser. På rakan kommer jag inte ihåg vilken roll det var. Men jag tänkte på även när jag gjorde farsan. Så ett maner jag har, som säkert har synts den här veckan även i Bok och Hjärtagård, att när jag gör äldre människor så så bräker jag till. Och jag vet att Karin brukar säga, ska du inte sluta med den gubben snart? Vad var det här som du tyckte om eftersom du valde att påpeka just den här föreställningen? Ja, det var väl den första jag såg som jag minns Ernst Hugo i som är riktigt bra. Va? Sen har jag ju sett andra. Men, så det är hela föreställningen, inte minst det är en bra pjäs. Ja, just det. I Erik Wennerholms och Ernst Hugos bok så, jag nämner er bägge så du märker nu för säkert skulle visa av skadan nyss. Så har du berättat om en upplevelse där ifrån Back i vapen. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, vi gjorde ju en monolog ihop på Back i vapen som bygger just på den här balansen som vi pratade om förut. Mm. Och som vi satte upp tillsammans kan vi säga. Nej, det var du som gjorde det ju. Ja, jag spelar bara. Ja, det, jag vet inte om jag regisserade det egentligen, för jag vet inte om du tar regi. Men i alla fall var jag där och satt och tittade på när Ernst Hugo läste upp den här monologen. Ja. Men jag vet inte, vad är, du kanske sitter på någonting annat. Det är mer hans beteende i salongen att ta in folket genom att gå ner och bära sig åt. Ja. Men det hade vi alltså diskuterat fram att vi skulle göra på det viset. Jaha. Att det skulle inte finnas en mur mellan scen och salong utan att Ernst Hugo skulle gå ner och pussa på damerna och ta folk i hand och så. Mm. Och det gjorde han ju med nöje. Får jag lov att säga en sak där eftersom Per sa det kanske kan vara av något intresse att veta att du tar inte emot regi. Den oftast den största regin är i bara att regissören skänker en självförtroende. Ja, jag förstår. Jag bara säger samma till alla människor att den största förmågan att ta fram meningar hos oss, man, kvinna, män emellan, kvinnor emellan, det är att den som lyssnar ger den andra förtroende genom att lyssna. På så sätt skapas ett självförtroende. Om jag bryter för ofta så ber jag om ursäkt. Nej, men det är helt okej. Okay. Alltså, du får bryta hur ofta du vill. Viktigt är att man poängterar att de stora regissörerna i världen, det talas om några svenskar, det talas om deras största förtjänst är att de ger skådespelaren plats. De lyssnar och har det tålamodet som en stackars splittrad skådespelare sällan möter i privatlivet. Men det får han på teatern. Det var vackert. Ja. Är han en stor skådespelare? Ja, absolut. Det har du inget emot att höra själv? Eller? Nej, men vi sa bäst. Jag är bäst. Förlåt, jag har bara en parentes. Den enda, har du hört det här intervjusvaret som man har gett en gång? Den enda människa som egentligen intresserar mig är jag själv. Eftersom det är med mig själv, min kropp, min själ som jag arbetar. Är det, om jag får fråga doktor Jersild, är det naturligt? Är det bra för en människa? Är det nyttigt att tänka så? Nej, men jag tror att alla människor innerst inne gör det. Va? Sen kan man ju diskutera om det är nyttigt eller inte. Men jag tycker inte alls att Ernst Hugo avviker på den punkten. Utan alla vill väl stå i centrum. Men skillnaden är då att han är en av de som erkänner. Ja, det är ingen som kan stoppa honom. Det är ju skillnaden. Nej. Han får ju leva ut det här hur som helst. Okay. Tack för att du kom. Jag önskar er tillsammans ett lyckligt fortsatt samarbete. Tack så mycket. Ja. Du vill ju göra något själv. Du ville sjunga nyss, sa du. Nej, jag vill och vill. Jag trodde det var... Ja, nej, jag tänkte bara återknyta till Jussi Björling. Att du, det kom vi in på där också, men till havs och sådär kan få ta i. Det är ta i. Ja. Nej, det skulle vara närmast att Gert Ove var här. Va? Ja, om jag får önska någonting, om du tillåter det. Ur din repertoar. Ja, vi kan ju kolla. Vi har ju talat här om att kyssas. Och du kysser ju väldigt mycket. Du kysser väldigt mycket folk. Ja, du är en av de få som kysser mig. Ganska oblygt. Ja, men det är ganska skönt också. Ja, för mig.
Du måste du förstå, du måste ha respekt för det. Alltså. Du försöker alltid vika för dina drifter egentligen. Nej, men det är helt, okej. Dessutom luktar du alltid gott, det hoppas jag gör också. Men det är konstgjorda medel. Jo, det är självfallet. Jag ser det konstigt helt och hållet, din doft. Det är, tyvärr. Jag röker inte längre, så hos mig är det naturligt. Nu undrar jag, det här med kyssar, du har ju en monolog. Alltså, den vill du höra. Kan du den? Ja, det kan jag. Kyssen, för det är ju motsatt. Vi kysser för mycket, det är den monolog. Det var Jules monolog, jag tror säkert. Ni har hört den, men den passar ju... Hoppas jag kan det, men då får jag gå bort lite grann till publiken, får jag det? Ja, du får göra vad du vill. Ja, så kyss och kramar. Ja, det... Ja, men då kan vi väl komma överens om en sak. Elspeth, du kysser mig. Elspeth, lilla, nej, du kommer inte undan. Så, ja, så. Åh, hej, mitt hjärta. Hej, hej. Ja. Är det inte fan vilket kyssande det har blivit i det här landet? I det här landet, va? Där grabbarna knappt hunnit gifta sig förrän de slutar kyssas hemma i alla fall. Där blir det på sin höjd en klapp i tuddeliduttan när man kommer hem med portföljen. Undrar ifall middagen dröjer. Men sen, sätt på de här grabbarna. Fotbollströjor, brallor, pjäxor och förbaskat larviga strumpor. Mm. Och släpp ut dem på en gräsplan. 22 stycken ihop. Bang! Då behövs det bara en liten sketen tåfjol så att det blir mål. Då rusar de på varandra. Kysser. Pussar sig. Jag hade inte sagt någonting om det var landskamper eller Hammarby if. Men de håller på att kyssa varandra långt ner i division 5. Mm. Ja, nord till nordvästra eller vad det nu heter. Blomstermåla Öja 1-0. Ah! I 25 minuter kvitterar Öja. Ah! Men sen är hemma hos Hulda och Majken där det inte snackar om det tydligt. Där kommer man hem, ger henne en klapp i bakspisen. Undrar ifall man kan få en snabb broiler till nyheterna. Och nu har vi ju snart hösten och vintern här igen. Och då klär grabbarna ut sig ännu värre till pussfestivalen ishockey. Vi ska vara in i helsike glada att de inte börjar kyssa varandra i basketboll också. För där brukar matcherna sluta 108-95. Då fick vi väl stänga av hela landet eller återuppväcka Inge och Sten. Förlåt, man. Förlåt, man. Jag höll ju alldeles på att glömma, så nu har vi ju fått den där lilla synkyssen. Ni vet, den där lilla statuskyssen. Alltså när man har hem Louise Engelman, Charlotte Engelman, Karsten och Christer, deras nyaste pojstunkna rådjur. Då ska man ju helt krida fram lite grann i tambur när man träffar dem. Men så trevligt att ni kunde komma. Nej men så trevligt att ni kunde komma. Precis som om de jävlarna kunde något annat. Ja, och sen ska man sträcka fram kinden och ge en minikyss bredvid. Jag ber er. Allesammans, vi lägger av det här förbaskade kyssandet. Man ska inte heta Olle, Lasse, Majken och Gullan när man ska kyssas. Då ska man heta Karsten. Och Christer. Med C. Jag höll på att glömma kyssen från öster. Med tillhörande björnkram, det är gubbarna i Kreml som kör den. Vid de två första kyssarna ska man helst vara lite rörd, gärna gråta till lite grann. Sen vid den tredje kyssen ska man lägga upp världens leende. Av kamratskap, lojalitet, glädje. Varför den man kysser kan betecknas som avsågad. För det är precis som i ishockey och fotboll med kyssarna från Kreml. Det är bara karar som blir kyssta. Och inte vilka som helst. Ni kommer väl ihåg vad Wensa blev nedslätade, vad Dubček blev nedslätade. Snacka om judaskyssen. Jesus!
och godnatt! Så snart de sträcker ut armarna mot er. Jag ber er. Varenda en. Vi lägger av det här förbannade kyssandet. Men ikväll ska det inte bli fler monologer, så jag säger kyss mig. Hej! Är det bara att trycka på en knapp och så kommer det sådana här monologer? Ja, om så länge man kan läxan så där, va. Men det tar ju så lång tid innan man kan en läxa så den blir en del av en själv. Det är det svåra. Sen så är det många som hesiterar inför mitt sätt att spela på och spela mycket. Men en av mina levnadsregler är att varje roll, det får jag se som det är det sista jag gör här i livet. Det är därför jag spelar ut så förbaskat. Du tar inga risker? Jag tar inga risker. Jag räknar inte med en morgondag. Nu kommer en gäst till dig här, Ernst Hugo, som du antagligen inte känner igen. Vi är i varje fall tveksamma. Och då i så fall så får du gissa dig till vem det kan vara och vilken slags kontakt du haft med henne i livet. Margareta Granmark.